Välkomna till Whisky Weekly. Det här är ett specialavsnitt som handlar om bara svensk whisky. Destillerierna, personerna bakom, historierna. Jag fick en riktigt trevlig pratstund tillsammans med Henrik Afrodar där vi med uttryck ur hans bok Svensk Whisky pratade igenom några av de mer intressanta godbitarna i boken. Men ni behöver inte lyssna på bara mig längre till. Mitt namn är Daniel Speyer. Jag slår mig ner med Henrik Afrodar. Nu kör vi! Jag sitter här med ingen mindre än Henrik Afrodar, kanske Sveriges whisky nästa år. Åh, vad vänliga ord. Jo, men på någonstans är det verkligen så. Du är ju en av de mest meriterade i branschen när det gäller liksom att synas ut och skriva om whisky i Sverige. Det är ju inte många andra som har haft en sån karriär som du har haft faktiskt. Nej, började på 90-talet. Ja, innan det verkligen hade slagit igenom egentligen. Ja. Och det började faktiskt innan Mackmyran. Ja. De drog igång 1999. Ja. Så min karriär löper ganska parallellt med Magnus Dandanells på Mackmyra. Mm. Du har varit i branschen kring hela moderna whisky-Sveriges historia. Ja. Det en anekdot är att mina första whiskyglas, som är precis såna här, de fick jag låna av gänget på Mackmyra. Nej, vad kul! Jo då. Så det stod Mackmyra på mina första provningar där i slutet på 90-talet. Oh. Och sen så kom Magnus tillbaka vid 2-3 tillfällen och hämtade glasen. Så han tog tillbaka dem. Ja. Han var noggrann med sådana saker. Rätt ska vara rätt. Ja, rätt ska vara rätt, ja. Precis. Så var det. Men det finns en anledning att vi sitter. Jag tycker vi behöver inte hymla om det, för att det är fantastiskt trevligt anledning att vi sitter här. Det är så att du har skrivit en bok om svensk whisky. Ja. Och det är ganska rejäl. Det är nästan en sån här, man säger så här, coffee table book på engelska. Va? Det är ganska stort format, men det är inte bara bilder och liksom tjusig uppvisning, utan det är substantiell text i den också. Ja, det är en riktigt djup och fin redogörelse av de svenska whiskypionjärerna, utmanarna och innovatörerna. Så det här är ju en ny byggarbransch. Mm. Så om du ser perspektivet på det här, att skriva en bok om skotsk whisky på det här sättet är ju omöjligt, eftersom de som byggde whisky Skottland är döda och begravna sedan generationer och hundratals år. Men här finns faktiskt människorna. Så att det var därför som jag ville göra den här boken just nu. Ungefär 10 år, det är egentligen 20 år efter att Mackmyra, men sen de andra drog jag igång 2010-2012 någonstans. Där är ett kluster av destillerier. Mm. Och det har gått ungefär 10 år. Och nu är branschen mogen att skildras. Ja, men jättekul. Och jag har ögnat igenom boken. Har inte köpt exemplaret än, men jag ska köpa en innan jag lämnar kvällen. För att den verkar väldigt bra. Och just Mackmyra, jag tänker vi kan börja där lite grann. För det är ju startskottet på modern svensk whiskyhistoria. Du sa 99 startade om. Alltså hur viktiga var de för destillerierna som följde efter? Eller var det andra faktorer som möjliggjorde de andra destillerierna? Nej, jag hade ett samtal alldeles nyss med Håkan Jarskog som är hjärnan bakom Agitator. Mm. Som är ett av Sveriges nyaste destillerier. Mm. Och han var ju med, inte från början med Mackmyra, men han var med som investerare i både Mackmyra och i Box som det hette, som heter High Coast idag. Och utan Mackmyras insats så hade vi inte haft... De var ju pionjärer med allt vad det innebär. Man ska veta det att när de startade sitt stora destilleri på bruket 2002 i oktober så gick det sen ända fram till 2008 innan då Ven kom igång. Ja. Och det var ett antal år däremellan, men de hade ju inte varit där om inte Mackmyra hade tagit upp. Och jag har även hört saker här ikväll på våran releaseparty här ifrån några destillatörer att de misstag som Mackmyra gjorde, som var massor med misstag, det har de andra kunnat undvika i många fall. Mm. Så att de har ju lärt upp som ett exempel hur det gick. Men du har ju då 2008 så, och Ven är ju ytterligare en fantastisk historia för att redan innan Mackmyra var färdiga för att börja koka i sitt fullskaliga destilleri så började Henrik Molin på Ven sourca fat
På riktigt alltså. Ja. Började planera och tillverka. För han skulle göra en 100% ekologisk whisky. Och det finns alltså då på den tiden inte ett enda bourbon destilleri som uppfyllde kraven. Ah, de kunde inte certifiera att faten var Nej. På riktigt. Nej, ha. Så han var tvungen att hugga ner träden, tillverka stavar, inte han personligen. Och sen lägga dem på tork. Så idag har vi en 3 fotbollsplaner fulla med bara virke i USA. Så att det är fascinerande. Och det är därför, det här kan vi fortsätta i flera dagar. Men de har en stor, stora viktiga produkter är då rågwhisken och majswhisken. Den här bourbon-varianten som de säljer. Mercurius och rågen heter Venus. Och de säljer dem i stor upplaga på export. Och när de har kört faten i några år där, då får de ju ut kvaliteten First Fill Bourbon. Ja, ah, såklart. Som de har tillverkat egna. Själv. Ja. Mm. Och den faten återanvänds då till maltwhisken bland annat. Ah. Så det är alltså mixen av upplägget där. Ja, vad kul. För att, alltså, Henrik Molin, han är en karaktär i sig. Han är en otroligt intelligent människa. Han har en doktorandtitel i kemi. Eller i alla fall liksom, en master. Jag tror han är doktorand. Till och med. Och brinner ju för liksom minsta detaljen av träet han är så intresserad av. Jag har aldrig lärt mig så mycket om fatlagring och skillnader mellan ektyper som den timmen jag satt och pratade med han. Alltså det är otroligt fascinerande. Men det finns ju många andra liksom, vad man säger, karaktärer i whisky-Sverige. Är det så att liksom, ska man vara en karaktär för att kunna driva ett destilleri? Ja, man ska vara modig. Det är ju ett begrepp som jag har förstått så här. Och den som var modigast av alla, det var ju Magnus Dandanell och hans vänner från KTH när de drog igång sitt Mackmyra. De var jättemodiga som vågade göra det. Mm. För att du har 5 år ungefär där det bara kostar pengar och du lägger ner fat. Hur ska du överleva? Mm. Och det finns ju flera exempel på olika typer av konkurser. Så alltså, en del har resulterat i fängelse. I Sverige också. Mm. Scams, alltså bluffar. Ja. Men det gäller att vara modig. Det gäller att vara noggrann. Och vara otroligt envis också. Och vända på varje sten. Mm. Och det som är det här med vad är svensk whisky? Det finns ingen svar på den frågan riktigt. Eftersom om du ska titta på smakinriktning och smakprofiler. Så är det. Vi har gjort 9 destillerier som finns på att köpa i butik nu. Då. Det finns ju flera destillerier, men det här är de 9 väsentliga destillerierna. Och de tillverkar så pass olika sprit så att man undrar om det är olika länder. Då, eller vad nu är. Nej, men det är så olika spritkvaliteter. Men hur det kommer det sig då? Det är superhäftigt. Men hur kommer det sig? Vill de ha en lokalt intryck eller har de andra inspirationer innan de började? Eller är det liksom egna inre visioner som ges uttryck? Inspirationskällan är ju alla som har startat destillerier i Sverige, inte riktigt alla men i princip alla, är entusiaster på så sätt att de är whiskyälskare. De har rest på Skottland i alla fall. Alla har gjort och rest till Skottland, hämtat inspiration där och förutsatt sig att göra som Per Kaldenby Smögen. Han sa, känner honom ju väl och han sa att från början att jag ska göra en Isla whisky. Eller det var ju förebilden för honom. Och sen så började han rota det där. Köpte sin han har köpt ifrån Isla äkta rökmalt med rätt torv ifrån ön va? Men ganska så snart så börjar han köpa från fastlandet och redan då tappar du kopplingen till de smakerna som den torven på Isla gör. Nu kör han ju på svenskt korn mältat i Sverige med svensk torv, men resultatet för alla som har provat Smögen det är ju inte någonting med Isla i en sån flaska. Nej. Utan han hittade sin egen väg framåt till målet. Och alla har ju börjat med idealbilden av Skottland. Men vägarna till målen har ju varit högst personliga. Och otroligt mödosamma. Och brutala oftast. Gammelstilla. Som ligger i Hofors trakten då, utanför Gävle. Där en bit bort från Mackmyra. De är den enda Sverige-tillverkade pannan som nu är i drift och producerar svensk whisky. Mackmyra hade ju en pilotpanna, sån här liten grej, men den är ju inte i drift då. Och de som har rest genom Hofors vet att det finns ett vad kallar det för järnverk där. Alltså det är ju metallindustri där. Mm. Så då hade de naturligtvis en farbror då som en kille
som kunde sätta ihop en panna. Men han höll inte på och slog med en sån här hammare. Utan han hade fasta stycken som de böjde. Ah. Så det ser mer ut som Plåt-Niklas. Någon sorts robot, va? Men sen så var de tvungna att bygga om den egentligen på alla former. Eftersom det blev så finkel. Oanvändbart finkelosande sprit. Men lite för brutal i deras ja, det gick att använda spritten. Det var bedrövligt. Det var sulfur, alltså svaveltoner. Så det var obegripligt. Men det är ju sånt som också kan bli fantastiskt på 20 års sikt. Ja, men det här var nog för dåligt. Det var för mycket, ja. Så att då så gjorde de flera modifikationer. Vi går igenom det boken då noggrant. Och till slut efter mycket bråkande med pannan så fick de ut en. Och det säger lite grann om hur tufft det har varit för de här destillerierna. Ja. Men alla har hittat sin väg till målet. Mm. Och det kommer att göra händelserna förväg. Men svensk whisky har ju en fantastisk framtid i den mån det kommer att finnas någonting kvar i framtiden. För att det är ju det här med logistiken kring whisky. Ja. Att du måste ha råd att lägga ner många fat och sen måste du ha råd att inte sälja dem. Mm. Absolut. Och många understöd ju med ginproduktion. Eller inte i Sverige, men i Skottland är det ju nästan... Ja. När man läser första boken om hur man startar destilleri, gör gin, för att få in kapital. I Sverige är det ett litet undantag nästan, va? Men det förekommer även Ven här. Är ju, han har ju från början sagt att jag ska göra sprit och han bryr sig inte om det är whisky eller något annat. Utan han gör ju gin och vodka. Mm. Han gör ju mycket som vi kallar för grain whisky då, som är gjort på annan säd än malten då. Mm. Så han bryr sig inte om det där. Och sen har du ju till exempel Nordmarken är ju en jättefrisk fläkt. Det var alltså Grythyttans pannor som hamnade uppe i Årjäng-trakten. Som de hittade på någon sorts gård någonstans och köpte loss och hade... Ja, de har ju vinkelslipar och bara kapat kopparen och bara kastat där. Och det skulle ju gå till skroten där, men de lyckades köpa loss det för ett par hundratusen. Mm. Alltså det var ju skrotvärdet på det där och det finns väl inget billigare destilleri på jorden. Nej. De kostade inte 100 000 den där pannan när de köpte den på Forsyth när Grythyttan var igång. Men det var dyrt. Ja. Men... Nej, så att där hamnar de grejerna där uppe i Värmland. De gör ju kokande sprit som inte är Grythyttan. Men som bär spår av den lite kantiga sprit som Grythyttan gjorde. Mm. Medans den sprit som de gör är den mest personliga och största karaktären i Sverige. Okej, okay. Men du pratar råspriten nu. Nu pratar den vita spriten, grunden. Och den gillar ju då, det här är ju en passning, det har jag sagt till dem många gånger uppe på Nordmarken, att de gillar ju sherryfat. Och det är klart att om du har en ganska biffig, kraftig sprittyp så är det ju, kommer det gå jättebra i ett sherryfat. Ja. Det blir som musklerna kommer att jobba tillsammans. Ja, precis. Men jag skulle vilja se som Bergslagen gör i Grythyttan, den gamla Grythyttan spritten nu. Och den är ju helt fantastisk, Bergslagens utgåvor. Och som sticker av så mycket från den svenska normen. Mm. För att den har fått 10, 11, 12 år i fat. Och plötsligt blev den här kantiga fulspriten som det inte riktigt var, men åt det hållet. Den är ju fantastisk idag. Ja, väldigt gott. Och där tycker jag att jag hoppas att Nordmarken vill hamna om 10 år kanske. Mm. Ska vi göra en liten insticka på Bergslagen? Ja. För att de som sagt, de är nu de destillerat i, om det är 8 år eller någonting. Mm. Men de har ju bara släppt faktiskt ingen egen whisky. De har ju liksom bara levt på lagret de köpt upp ifrån Grythyttan. Ja. Som är då Bergslagens distilled at Lillkyrka, står det på flaskorna nu. Mm. Har du smakat deras råsprit? Deras egen nu? Precis. Bergslagen är den som avviker något alldeles helt otroligt ifrån den svenska whiskynormen. För de tillverkar ju inte sin sprit i whiskypannor. Mm. Utan det är Holsteinpannor som är framtagna för fruktbränneri. Ja. Och man kan göra fruktbrännvin där, äppelbrännvin till exempel. Man kan göra gin såklart i den typen av pannor. Mm. Men den spriten, ja, den är naturligtvis bra. Men frågan är vad som kommer hända. För att de är väl möjligtvis Sveriges minsta destilleri i processerna. För det är väldigt, väldigt småttigt alltså där. Byggnaden ska ju rivas. Det är ju rivningskåk. Det är precis, de ska flytta också. De ska flytta. Och när de flyttar till ett nytt ställe, om de har råd, att flytta, så tror jag att de kommer ändra processen också. Mm. För de behöver skala upp den där processen om det ska bli... så att vi vet inte, men vi kan ju återigen passa tillbaka till Nordmarken och Grythyttan och så, för de hade ju ingen sprit. Nej. Så vad skulle de göra innan de fick ordning på grejerna? Då kokar de nämligen sprit i ett annat destilleri.
Och det är ju en världsnyhet, för det är ju inte officiellt. För ikväll så har vi ju fått smaka på den. Den är lagrad just på PX-fat. Och det är den första whisken någonsin ifrån... från Nordmarken. Ja, Grythyttanpannorna på Nordmarken som de kokar själv. Ja. Följande hände, vilket jag fick veta då i somras då, att den sprit de kokade gjorde de i ett annat destilleri. En legodestillering. Ja, en legodestillering. Och då är, utan att tänka till så tar jag, ja men det var väl agitator. Ja, men agitator fanns inte då, såklart. Nej. Det gick inte. Jaha, vad var det då då? Vad kunde ha varit? Var det Highcost eller vad, hur tänkte de? Det var Mackmyra. De ringde helt enkelt Magnus Dandanell. Och då hade Mackmyra en av sina down-perioder, va? Då de inte hade råd att koka, så de stod stilla. Och så gick de in där och kokade. Fast receptet fick inte vara detsamma. Men det var kronjäst. Så. Och kronjäst använder de idag. Ja, på de gör det. Ja. Och för kronjäst använde ju också Grythyttan på sin tid. Sen använder man säkert annan gäst också. Men man har kronjäst där uppe. Och grejen med det där var att det var ju en hemlighet. Ja. Och det muntliga kontraktet och handslaget med Magnus Dandanell var att ni får inte berätta vad den här spriten är gjord förrän ni har tömt sista fatet. Och det har man väl gjort nu då, för att nu står det i den här boken. Ja, det står i boken. Så när ni dricker en fantastiskt god Nordmarken nu, så är det alltså gjort i Mackmyras anläggning, men ett annat recept. Ja. Men ett annat klipp. Så det smakar inte alls som deras premiär nu, nej. Nej, det är inte Mackmyra. Nej, det gör det inte heller. Nej, det är en helt annan tolkning av grejen liksom. Så att. Men Mackmyra har ju gjort en väldigt intressant resa, tycker jag. För att jag förstår också den ekonomiska biten, att de har sålt mack för att liksom ha någon sorts omsättning och få snurr på pengarna. Va? Ja. Man kan inte ha saker på lager och vänta hur länge som helst. Man måste ha någon produkt som vi får i alla fall omsätter någonting. Va? Ja. Även om marginalen är ganska låg och så vidare. Mm. Och den gick ju hem i stugorna som smör. Alltså den sålde ju bästsäljande singelmalten i flera år. Mm. Trots att kvaliteten lätt går att ifrågasätta. Ja. Men nu har man, tycker jag, kanske vänt ett lite nytt blad. Man har en ny master blender. Angela har slutat och nu är Lee som har tagit över. Och det känns som att filosofin i hur de bygger sina nya recept har ändrats lite, tycker jag. Har du också det intrycket, eller är jag helt ute och liksom cyklar i mina observationer? Vi har ju provat de här senaste 2 åren, kan vi nästan säga. Det kom ju, och det är high profile. Lite andra namn också, Identitet och Muddus. Just det. Muddus var ju premiär egentligen för Lee Jonsson som blender. Och hon berättade ju om Muddus att hon jobbade 1,5 år med den tappningen. Med hjortron till exempel och hallon. Hallonvinfat och hjortronvinfat. Och de första tappningarna smakar ju som Mackmyra kunde göra förr i tiden. Att det smakar ju hallonsoda med sprit i. Och hjortronen som är ganska jobbig. Alltså den här hjortronlikör, lacka. Väldigt potent smak. Ja. Men det hon gjorde, det var att hon jobbade 1,5 år för att tona ner, inte tvätta bort smakerna, men verkligen trycka ner dem i botten så att de inte skulle förstöra ge rum för stämningen. Andra. Ja. Och det som är det budskapet, den meningen som jag älskar när jag pratar med Lee, det är att en whisky ska smaka som en whisky. Det borde vara så enkelt. Det är liksom den enklaste utgångspunkten. Alltså, jag dricker en maltwhisky för att det smakar en maltwhisky och det inte smakar som en majswhisky eller något. Va? Men då så är den otrolig insikt, som, eller inte en insikt, men en inställning som är bärande. Och därför så, Mackmyra släpper en produkt idag, så är det med att det ska smaka whisky och man utnyttjar det som är styrkan i lagret. Och de jobbar lika intensivt som förr i världen med kryddfat, som de kallar. Och det är alla dessa olika konstiga experiment, kan vi tycka, som utstående. Va? Det jobbar man nu då. Men det gäller att balansera de smakerna så att det landar i en normal whiskysmak. Och det uppskattar jag. Så att Mackmyra har bytt helt och hållet stil egentligen på det. Alltså, jag tycker verkligen, jag håller med om allt det du säger. Det är en ny stil. Jag hoppas att de får kapital att härda ut i de här lite tuffare tiderna så att de kan nå ut igen. För de var ju så otroligt populära, och jag förstår varför folk tappade lite tron, för att det var ganska dyrt till okej kvalitet. Men nu har de nått någon sorts
ja, men Lee gör ett jättebra jobb hela tiden på Mackmyra. Ja, men jag tycker det är jättekul att se de första liksom moderna pionjärerna då i whisky-Sverige ta de här stegen som de ändå gör på Mackmyra. Men av de andra, de här mikrodestillerierna, det finns ju liksom några sådana också. Är det någon där som du tycker sticker ut att liksom, de här borde sälja, de här borde bara skala upp det de gör 10 000 gånger? Alltså du har ju egentligen det är två destillerier som har varit med länge i alla fall. Det är ju Mackmyra och det är High Coast. Båda de har 16 000 fat vardera. Och i Sverige är det fantastiskt. Det är rätt många. Det blir några miljoner liter om du bara räknar på det. Det blir en reserv i alla fall, va? Mackmyra, att de inte har mer fat, beror ju på som du antytt här med Mack. Mack var ett problem. För att de behövde dra in pengar så släppte de den här produkten som såldes som smör i solsken. Där de fick in väldigt, eller för lite betalt per liter sprit de konsumerade liksom. Va? Ja. Men de fick in väldigt mycket pengar. Sen så betyder ju det att de tömde fatlagret. Ja. De flesta faten gick ju åt då. De kunde inte spara någonting. Nej. Då hamnade de i ett läge där det plötsligt, där de fick in pengar men de hade ingen whiskylager. Nej. Och då måste de producera. Ja. Och när de producerade fick de dåligt med pengar. Så det har ju gått som en berg- och dalbana ekonomiskt för det här stackars företaget. Och under den här boken så har de varit helt transparenta. Så det är verkligen på djupet Mackmyras berättelse ifrån Magnus Dandanell och den här nya blenden Lido. Så det var ganska häftigt att läsa det där. Men det var inte det du frågade om. Jo, jag tänkte på det här med High Coast, Mackmyra, de har varit med länge. Och sen så Agitator har varit med kort period. De är nu den största leverantören av maltwhisky på Systembolaget. Och de svenska? Ja, visst det. De säljer mest. Och det på kort tid bara börjar beställningssortimentet och har slagit in med sina unga whiskys. De är ungefär 4 år. En sån här maltwhisky från dem. Och sen så har du den fjärde spelaren som är lite mer diffus. För att Henrik, familjen Molin på Ven är ju då ett privat företag helt och hållet. Så att det finns ingen inblick i vad de egentligen gör. Och den exporten de har är väldigt stor. Medan försäljningen i Sverige är väldigt liten. Va? Så de är exportinriktade. Men det är ju det som de fyra stora. Ja. Det är drakarna i Sverige, vår bransch. Och de drakarna är ju liksom att jämföra med Springbank-storlek. Alltså, ja, de stora gör 400 000 liter ett stort år, va? Ja, visst. Och de mindre gör 6 000 liter. Det är ju liksom... Just det, för att det är det som är... För sen undrar jag alla, och nu kommer svaret här. Det finns fyra stora, ja. De siktar på volym och de har volym, va? Sen finns det en som är på väg dit. Vem är det? Gissa. Vem som är på väg till volym? Är det någon som satsar nu alltså? Ja, någon som är redan där som jämfört med de som du säger 6 000 liter. Det är ganska mycket i Sverige. jag skämtar inte, det är mycket, va? Och det är några badkar. Liksom. Ja, det är några badkar känns det som. Nej, men det är Gotland. Ja. Gotlands SLI. Det har varit mycket snack kring dem och jag vet att... jag kommer inte ihåg vem det var. Det var någon av kollegorna i branschen som blev ganska chockad över att de inte ens gjorde 20 000 liter. Men det gör de ju nu. Och de kommer, målet är skala upp till 40 000 liter på år. Då börjar det närmare de fyra stora. Ja. Vilket är märkligt. För sen, Per Kaldenby Smögen, hur mycket gör han? Säger han inte. Nej, men, inte men han säger mycket. Att han inte har gjort mindre än 10 000 liter varje år. Och det är jättemycket med tanke på att han själv springer upp och ner från den jävla trappan med kornsäckarna och kastar in dem. I princip ett enpersonsdestilleri. Ja. Och han säger att han har kvar samma spade som han köpte när han rörde om mäsktunnan första dagen. Ja, han har kvar den idag. Det är helt obegripligt att han orkar, men det är en man med energidepåer som inte finns på jorden. Så att han kör ju, jag skulle säga att han, när han verkligen har fått allt att flyta på bra med leveranser och jobbat på jättefint, skulle kunna komma upp på 15 000. Och det är jättemycket obegripligt att han hinner. Ja. För sen är det en 6-7 000, Bergslagen, pyttesmå liksom, med sin lilla brännvins, alltså fruktbrännvinspanna. Ja, men också Gammelstilla Nordmarken, liksom, det är inga volymer. Jättesmått. Det är väldigt begränsat. Men alltså, du nämnde förut här när du presenterade boken inför den större publiken som är här ikväll, att liksom passion och ett driv och en kärlek för whisky har ju liksom varit
utgångspunkter för i princip alla destillerier som har startats i Sverige. Ja. Det är väldigt få så här kapitaldrivna destillerilanseringar. Men vart ser du egentligen så här svensk whisky? Vart kommer vi vara om 10 år i svenska whiskyvärlden? Vi får se vilka som överlever. Men fördelen med en passionerad... Ett bra exempel är ju Gammelstilla. Där har man nu föryngrat och hittat en destillatör som är i rimlig ålder. För alla de andra är ju över pensionsålder i stort sett, va? Och när det blir dags för buteljering, då träffas det ju gamla pensionärsgänget då. Och går dit och så tar de en varvkolm och sen så fortsätter de att jobba, va? Och sen så det är alltså ideellt arbete. Och det är som en Kina-krog med en familj. Du kan inte gå under. För vill det till, jobbar du ändå. Ja. Och därför så finns det ett hopp. Men frågan är att du måste spotta in väldigt mycket kapital. För att det är så pass dyrt att folk tror inte det. Men det är så dyrt att tillverka spriten. Ifrån kornet, framförallt faten. Och sen så ska du även energifrågan nu. Allting kostar. Ja, och sen måste man också ha någon inkomst för att leva när man jobbar också. Ja, för man tjänar ju inte pengar för det ska ligga så länge då. Nej, men så att framtiden är för de som lyckas överleva och orka spara sina fat. Sen är ju åldersperspektivet, går inte att sitta här. Jag älskar ju gammal whisky, eller jag vet inte om jag gör det längre, men man lär sig att älska yngre whisky också. Men gammal whisky är ju 10, 12, 13, 14, 15, alltså det är jättegammalt i nya världensvängen. Det är det verkligen. Och det är en annan typ av whisky-smak, och Agitator bär den fanan högst just nu. För de har bestämt sig för att sälja en whisky. Ungefär som man säljer en bourbon. Ska vara 4-5 år liksom, det räcker. Och en Agitator kommer att vara så. De har lyckats gå i mål redan då, va? Men vad är det viktigaste, det finns mer om det i boken, men vad tycker du är den viktigaste faktorn att Agitator lyckas sälja 4-årig whisky som ändå är färdig whisky egentligen? För det finns ju i princip i deras bra lanseringar inga spår av att det här är en 4-årig whisky, utan det är liksom en färdig produkt. Ja, det är ju det första, så här är det, det första egentligen det är hela kedjan. Oskar Brune var ju då fostrad på Grythyttan. Det var nya bud varenda dag när ägaren kom in. Det var totalt kaos hela tiden. Mm. Och det ville han inte ta med sig till nya projektet. Mm. Han fick uppdraget av Håkan Jarskog. Det tog 2,5-3 år i hemlighet. Då han gjorde research och de tillsammans jobbade fram konceptet. Och sen via en italiensk tillverkare fick fram utrustningen med ett tyskt bryggverk. Alltså ett professionellt bryggverk. Alltså... Whiskybranschen är ganska så primitiv när det gäller bryggningen i Skottland också. Otroligt konservativa. De är bättre på att brygga öl i Tyskland än vad man är på att brygga mäsk i Skottland. Men hur som helst, allt det där är så jävla proffsigt. Och han får ju jobba till exempel med en fruktig mäsk då. Han vill ha en fruktigt öl. Inga orenheter där. Och sen så är vakuumdestilleringen och hela destilleringsregimen gör att de får en avskalad, ren new make. Eller rå whisky. Eller råsprit. Det är vårt svenska ord. Vi har fått hitta svenska begrepp nu. Newmake säger de själva. Just ordet för den här nywhisken. Nywhisky är också ett bra ord. Mm. Eller rå whisky. Jag gillar rå whisky. Det brukar skriva. Det är mer jag gillar det, rå whisky. Men i alla fall så... De kokar ju ren och fin sprit. Det är som är grunden. Och sen så är det två detaljer till när det gäller Agitators snabbmognande lager. Är ju det att de jobbar med fullstora fat, 200 liter. De fuskar då inte, om vi säger fuskar med 30 och 40 liters eller 50 liters fat. De kör fullstorlek, riktiga fatstorlekar. För det finns absolut ingen ekonomi i att göra de här små faten då. Det går inte att skala upp det då. I undantag för experimenten de har gjort lite grann. Ja, men för stora släppen så, Nej, men det är två faktorer. De lägger spriten på 55% alkohol, alltså spär ner den väldigt lågt. Utifrån forskning utförd i Japan då, där man på 80-talet redan började titta på det där, och då måste man ju lagra, man kan inte köra i 2 veckor utan man går i 4, 8, 10 år och så kollar man det där, och då kommer man fram till det där att 55% är den bästa extraktionen då. Man får fram lite sötare toner där. 63,5 som är skottarnas standard är inte bra. Går man ner mot 50 så får man inte ingen bra extraktion av de har för lågt ner och simmar. Ja, de har lite för lågt ner. Ja, ja. Och sen har de ju temperaturkontrollerade lagerhus.
Vilket är intressant, för då så använder de överskottsvärme ifrån pannorna och pumpar in i lagerhuset. Och sen så stänger de av det och sen så får det gå i pulser. Just så natten vintern, blir det kallt, ja, och så precis. På dagen så kör de, ja, blir det varmt. Exakt. Och då så blir det så att det finns ett mikroklimat där inne som gör att pulserna fram och tillbaka är väldigt skiftande. Mm. Vilket gör, amerikanerna har använt det där i alla år. Där de har temperaturkontrollerat på vintern då. De höjer temperaturen, släpper och så håller man på så. Men det här tycker jag är så otroligt fascinerande. För att jag tror att hade man försökt det här för bara 5 år innan agitator, så hade det kunnat bli en liten revolt i whisky-Sverige. För man är så gift vid tanken om att whisky är traditionellt hantverk. Mm. Det görs liksom på ett visst sätt. Det finns inte så många genvägar. Mm. Medan agitator idag har tagit helt nytt grepp nästan hur man gör single malt whisky i Sverige och kan göra single malt whisky och komma ut med produkter på marknaden och kommer undan med det liksom. Det är som att gemene man är så bara, men det smakar ju gott, jag bryr mig väl inte om det är liksom en foresightspanna eller om det är en italiensk lågtryckspanna som gör whisky, det smakar ju gott liksom. Mm. Och det tycker jag är en fascinerande attitydförändring, upplever jag, speciellt på liksom internetforum och annat där man kan vara väldigt hård dömman, utan det är liksom, det är inget fel på deras sätt att göra whisky. Liksom. Det här borde fler göra i princip. Så att, jag vet, jag har ingen förklaring till det. Det är att de bara kört på full fart framåt bara och inte tittat bakåt. Mm. Och varit också väldigt transparenta. De är otroligt trevliga. De hjälper ju folk också hur mycket som helst. Ja, verkligen. Alltså, de får ju, folk kan komma in dit och de lånar ut utrustningen. Mm. Egentligen på samma sätt som Macmillan gjorde, vilket också var väldigt progressivt på sin tid. Ja. Att man hjälper då några som knackar på och vill komma in och göra sprit. Mm. Men du kan ju hyra in och göra vad som helst i agitator. Ja. Eftersom det är en ekonomisk win-situation. Mm. För de går ju över 25% av kapacitet på agitator. Ja. De skulle kunna gå upp till, och då pratar vi bara dagtid. De kunde gå i skift och ännu mer. Men om de skulle köra året runt, då är det 100%. Ja. Så de kör jättelite. De har ju 4 pannor, så det är ju ganska stort destilleri egentligen. De har ju en jätteintressant uppsättning med dubbelpannor med olika liksom profil på dem. Kolla på specialavsnittet om just agitatorn om ni vill lära mer om det. Eller, för guds skull också, den här boken, det är därför vi sitter här och pratar, Svensk whisky. Den första reella genomgången av vad svensk whisky är idag, liksom vad det står för, vad vi har för producenter och vart de kommer ifrån. Otrolig bok, som jag bara ögnat igenom där, men det jag ögnat och bara blickat i, otroligt lovande. Stort tack Henrik Afrodor för att jag fick intervjua dig här och prata lite grann om svensk whisky. Skål! Skål!